också. Och snön, när den faller. Jag vill se snön brinna. Det är Didrik, när han är barn, som har den önskan. Och den eld han ser framför sig är inte vilken eld som helst. Så här står det. Han hade sett för sig hur elden skulle fara som vita vingar ned över liden. De skulle inte bränna och inte antända husen och inte knastra. De vita lågorna skulle flyga med ett inre susande ljud som ingen hört förr. Och är det inte just så som Sara Lidmans språk är? Det bränner inte, det förintar inte. Men det kommer med ett inre susande ljud som vi aldrig har hört förr. Och nu kommer vi burna av detta inre sus att kunna utropa så som en förbipasserande Umeå gjorde och citeras av de här geniala konstnärerna. Att nu har Umeå blivit en världsstad. Vi kommer att få se snön brinna.